Tack så mycket. Jätteroligt att vara här. Tack, tack. Ja, vilken inledning. Hallå allesammen. Jättetrevligt att vara här efter lunch. Som sagt, jag är professor på Handelshögskolan, men jag kommer ursprungligen från USA. Har bott i Sverige sedan 1992. Så jag har varit här ganska länge. Jag har doktorerat på Handels och det är precis det jag har forskat om. Detta med nätverk. Otroligt viktigt med nätverk. Alltså det som fascinerar mig, som jag verkligen försöker att lära mig om och studera, det är hur kunskap och alla resurser som vi har där ute flöder genom nätverk. Men inte de formella nätverk, men däremot de informella nätverk. Det vill säga våra kompisar, våra tidigare kollegor, folk som vi lunchar med, som vi träffar på nätet eller i det fysiska miljön. Det är faktiskt det där innovation skapas. Och det är det jag ska prata lite om idag. Det som underligger alla mina föreläsningar, det är ju faktiskt det med nätverk. Och en av de första ting jag säger, eftersom jag är nätverksforskare, jag säger att man ska gärna steal with pride. Ingen idé att återfinna hjulet. Så jag säger det för att jag lägger upp alla mina bilder på SlideShare. Så jag kommer att lägga upp de bilderna från idag. Men om ni ser någonting här på SlideShare, det är slideshare.com eller .net och så är det e-tagland. Där får ni gärna ladda ned någonting. Hur många av er använder SlideShare? Okej, nu är här. Jättebra sajt att dela med. För man ser i nätverksliv, alltså i den här nätverksekonomi, ju mer man delar med sig, ju mer också man får. För man blir en del av andra nätverk. Så jag lägger upp mina bilder där i PowerPoint-format. Så ni får gärna ladda ner och använda det ni vill om ni finner någonting som ni tycker är av intresse. Ni behöver inte be om lov eller så. Det är bara att låna. Det går jättebra. Så idag ska vi prata lite om min forskning, lite om framtiden. Det är att försöka jobba mycket med själv. Eller som bryta och tänka, vad är det grund för förutsättningar i hur livet är idag? I hur företagande sker? I hur nätverk är? Vad är dessa grund för förutsättningar? Till exempel, när jag säger grund för förutsättningar, eller för att säga, det är ibland alltid ihop där på grund av språk, men detta här basic assumption. Hur många hjul har en bil? Hur många hjul har en bil? Fyra. Det är en grundförutsättning. Behöver en bil att ha fyra hjul? Vem är det som har sagt att det måste ha fyra hjul, eller hur? Kommer vi se en bild av en entreprenör i USA och säga, vi behöver inte ha bilen med fyra hjul. Jag kan laga en bil med tre hjul. Nya teknologier, nya sätt, kundens behov i mitten. Ja, då kan jag skapa någonting nytt med tre hjul. Så det är en ting som jag vill att liksom folk ska alltid tänka efter. Vad är de grundförutsättningar som vi har i vår liv? Och vad händer om den här förutsättningen bryts? Finns det nu möjlighet för att en ny innovation, ny värdeskapande, ny organisationsformer? Så det är det jag verkligen försöker göra. Och i min forskning jag försöker också se under ytan. Ser jag nu form för mönster av nya förutsättningar som bryts, och vad händer då om du får en ny konstellation? Vad händer då med företagande, med samhället? Och på grund av detta här nätverk och detta här med what if och så vidare har jag kommit in i detta mycket liksom där jag jobbar en del med scenariotänkande, scenarioanalys. För det är faktiskt nu man ser att väldigt många företag, de som är framgångsrika, man tittar framåt 10-15 år. Hur ska vår bransch se ut? Hur ska vårt samhälle se ut? Vad finns för behov? Vad är det för kunder som finns där ute? Vad har de för behov? Hur ska liksom vår bransch uppfylla dessa här behov? Och jag som företagare, har jag de resurser och kompetenser, produkter att kunna uppfylla dessa behov i framtiden? Och då ska man tänka ut många olika scenarier, för man vet inte hur det ska se ut. Så ska jag hela tiden tänka, liksom, vad händer om och hur kan det se ut? Och hur ska jag då anpassa sig? Eller liksom vara säker på att jag skapar värde. Och det där nätverk kommer in. För forskning visar att de personer som är duktiga att bygga broar över många olika nätverk, diverse nätverk, heterogena nätverk, det är de som är framgångsrika. Alltså man bygger broar, boundary spanner. Tänk efter dig själv. En av de grundprinciperna i nätverk, det är ju att det här birds of a feather flock together. Lika barn läcker bäst. Vi brukar liksom nätverk med dem som väldigt lika oss själva. Det är bekvämt. Men forskning visar alltså det är egentligen att olika barn läcker ännu bättre. Det vill säga att man bygger broar över olika nätverk. Det är där man får tillgång till andra resurser, andra kunskap, andra information om hur framtiden kan se ut. Så
Så när ni går här, tänker här idag, tänk liksom också, gå ut och försöka tänka, vem är som inte kanske lik mig själv, som jag kan bygga en bro till, till ett nytt nätverk. För det är ju en av de liksom framgångsfaktorer. Så det är lite sådana principer. Så detta här, jag försöker också liksom lära ut lite grann, leva som jag lär. Oj, ja, det är ju helt okej, för jag har inte... Ja, nej, den, ja, precis, den ska ju komma upp där. Men det, jag har inte gått nu på någon bild ännu. Men lite tekniska, vi ska få upp mina bilder, men det är okej, för jag har ju pratat på. Där var den. Perfekt. Perfekt, för det skulle akkurat gå till den nästa sida. Och det var säkert därför Niklas var där. Så här började jag. 1974. Nashville, Tennessee. Ja, detta är Halloween. Och jag kan säga, jag var inte piraten. Alltid varit fascinerad av teknologi. Men som Paul Martin sa innan, det handlar inte om detta här med teknologi. Det handlar om att man ska börja med kunder, man ska börja med ett behov. Och så ska man säga, hur kan eventuellt använda teknologi för att lösa detta behovet? Det är där man ska börja. Man ska inte börja med själva teknologin. Man ska börja med kunden i centrum. Så här började jag alla dessa år sedan. Som liksom helt, jag var ju en computer robot som skulle till rymden i 1974. Alltid varit fascinerad. Men som sagt, det är inte bara detta med teknologi, men det är hur vi använder oss, hur tar vi till oss teknologi i samhället som fascinerar mig. Och då kan man säga, det är en av grunden till vi ser detta här. När man pratar om företagande, Jack Welch säger om den här med if the rate of change on the outside of an organization is greater than the rate of the change on the inside, the end is near. Och då som forskare brukar säga, men stämmer detta? Bara för att någon kastar det ut där, man ska tänka kritiskt. Stämmer det eller inte? Och då kan man säga en del forskare, MIT, Harvard och också en del konsulter börjar titta på det. Och det de ser faktiskt är att själva livslängd på företag, den krympas. Den blir kortare och kortare och kortare. Här kommer in en ännu grundförutsättning. Tänk, detta med företag. Ska företag leva länge? Behövs det? Varför det? Kanske vi ska hellre tänka på företagande, värdeskapande, mer som det som man gör i filmbranschen. Olika konstellationer av resurser som kommer samman för att skapa någonting, skapa det, gå vidare, fortfarande tjäna pengar på filmen, men då gå in i nya konstellationer och skapa något nytt projekt. Vi sitter fast i vårt sätt att tänka runt företag. Ja, företag ska leva länge. Ställ frågan, behövs det? Kanske man ska tänka annorlunda runt det. Men bara ställa ut det, men det som man har sett är ja, företagslivslängd, de krymper. Och detta här säger man, detta med digitalisering och detta här transformation, inte bara digitalisering eller digitization, där man talar som någonting papper och kanske gör det online. Digitalisering, man pratar om transformation av aktivitets, alltså aktivitetssätt, värdeskapande. Det är det som man ser, vi har inte ens börjat egentligen ännu. McKinsey gjorde en studie där de såg att ungefär det som man säger digital penetration av olika branscher, det handlar på runt 37%. Vi är långt från, vi har precis börjat egentligen med detta här. Så digital disruption is only just begun. Men här kommer utmaningen för alla oss, eller hur? För här sitter vi idag, vi har ingen aning hur framtiden ska se ut. Vi ska ta beslut. Men om man tittar på detta här, what we don't even know om framtiden, en jättestor del. Hur ska vi ta strategiska beslut? Hur ska vi veta, ska vi gå i den marknaden? Ska vi utveckla den produkten? Ska jag anställa den personen? Ska jag jobba med det? Det är jättesvårt att veta när vi inte vet hur framtiden är. Och därför kommer jag tillbaka till det jag började med, detta med scenariotänkande, scenarioanalys. Vad händer om? Vad är de olika scenarier som finns där ute? Är jag beredd eller inte? Har jag de kompetenser och resurser i mitt nätverk eller inte? Och bara för att liksom visa lite exempel. Ni har kanske sett detta foto. Är det någon som vet vad det är? Ni får gärna ropa ut det. Vad är det för någonting? Ja, vad är det? Ja, precis. Det var installationen av påven i 2005. När kom smartmobilen? 10 år sedan, 2007. Vem skulle sagt att liksom inom 6 korta år, samma plats, samma evenemang skulle säga ut så här? Snacka om detta här med liksom att se in i framtiden. Det är jättesvårt. 2005, du hade ingen aning ens hur det skulle att den här telefonen skulle komma. Detta kallas för diffusion of innovations. Också ett nätverksprincip.
där man ser att just i detta här tillfället en innovation har spridit genom hela samhället. Jag börjar gå in och kolla på diffusion of innovation, för det handlar om själva produkter också och tjänster som ni utvecklar. Hur ska man få en produkt eller tjänst att alltså, diffus och liksom sprida genom, ut genom i samhället, också baserat på nätverk. Men här är ju också en utmaning, för we always overestimate the change that will occur in the next 2 years, but underestimate the change in the next 10. Det är därför det är viktigt att man tänker framåt 10-15 år. Ni kan få en liten uppgift. I kväll när ni sitter hemma, ni ska liksom låtsas som det är 2027, okej? Okay? Ni får alla låtsas som det är. Så vill ni tänka, hur ska livet se ut? Ska ni prata runt bordet och låtsas som ni skriver en film eller ett brev till någon som ni träffar idag i 2017? Så ni ska liksom sätta fram i framtiden 10 år, 10-15 år. Hur ska livet ut? Hur ser ett företag ut? Eller era kunder? Liksom spåna fritt och gärna med dem runt bordet. Skriv ner någonting. Och så skicka det till någon som ni har träffat idag. Så här kanske kan jag tycka att det kan se ut. Det är en bra mental övning. För det är så lätt att vi sitter fast i hur ting är idag. Så här har det alltid varit. Men det behöver inte vara så. Och då kan man säga, vi har ingen aning hur morgondagen ska se ut. Ni kanske känner till Fredrik. Han är årets geni. Troligt intressant. Här kommer han med sin smart robot. Hur många av er har en sån smart robot? Inte ännu. Kommer ni ihåg de där bilderna med telefonen? Jag har köpt den. Jag träffade ju Fredrik. Jag har träffat honom flera gånger. Så jag köpte en av dessa här robotarna. Han skulle gärna varit med mig idag, Sparky. Men han fick lite ont i knäet. Han sa, du, nej, jag måste skicka tillbaka till min manufacturer. För jag har fått overheating. Han liksom berättade det för mig. Ganska fascinerande. Vi skrattade. Men det är också, man ser att det som i framtiden, det handlar inte bara om detta med samarbete med andra människor. En av de skills som vi ska kunna om 10-15 år, det är jobba tillsammans både med personer och smart robotar. Hur ska vi lära oss om detta här? Och det är därför jag tycker också en annan som uppmuntring till er, gå ut och testa dessa saker. Pröva. Hur många vill ha en 3D-skrivare? Hemma. Ja, hur många av er har bitcoin? Ja, nu får det. Det brukar säga samma händerna som kommer upp, eller hur? Det är oftast liksom the early adopters eller innovators. Tänk på er själva. Hur ska man lära? Hur ska man få en aning om hur det ser? Ni måste testa, pröva på saker och ting. Hur många av er har använt toborrow.se? Gå in och kolla på toborrow.se, ett jätteintressant sajt där ni kan låna pengar från andra folk i Sverige. Eller prova på Kickstarter, köp någonting där, Alibaba. Måste vara ute och liksom vara nyfiken, pröva på att testa och så vidare. Så vi har ingen aning hur detta här ska se ut, eller hur om 10 år. Tänk om 10 år, kommer ni att komma hit? Kanske skicka en robot istället. Eller kanske det behövs inte en gång, för vi är hologram. Vi har ingen aning hur det ska se ut. Så en ting när man jobbar mycket med detta med scenarioplanering och scenariotänkande, detta är pratat om vad händer om. Det man ska göra, man ska leta signaler från perifer. Några olika signaler som visar upp att kanske vi är på väg till det scenario eller den framtiden. Eller kanske vi är på väg till den framtiden. Och då kan man säga, om man pratar detta med robotar och så vidare, det är ganska intressant, för har någon hört att det är henna hotels? The strange hotels, om man översätter det från japanska. Man tänker med robot, det är så långt från oss. Men nu, alltså 2016, de öppnade upp ett hotell, 2017, ännu ett hotell, de har ett mål att öppna upp 100 hoteller inom väldigt kort. Detta här är ett hotell där allting drivs av robotar och artificiell intelligens. De har 70 rum. Hur många personer tror ni jobbar i detta här hotellet? Väldigt få. Jag tror det är den där 70 rum, det är 10 personer. Vad gör det så här 10 personerna? Vad tror ni det gör? Förlåt? Underhåller robotarna, precis. De underhåller robotarna, den ena. Detta kallas för en cognitive non-routine task. Alltså någonting som händer i huvudet, man måste göra med huvudet, som inte liksom sker hela tiden. Det blir nya saker. Det är en cognitive non-routine task. Jag hörde också någonting med städning. Det är en ting, de kan städa, men det enda de inte kan göra ännu, det är att byta sängkläder. Detta är en manual
non-routine task. Så man tittar på detta här, man spånar lite grann om framtiden och vilket uppgifter kommer kunna försvinna. Då man ser att okej, allting som är rutin, det som är just man gör samma sak om och om, man kan sätta regler för det. Det är det som kommer för att försvinna. Och i detta här fallet, det är precis som vi säger, manual routine. Alltså till exempel att man bär en koffert upp till, alltså en väska upp till ett rum. Eller kognitiv rutin, där man checkar in folk. Och där ser man också, här i detta här exempel, de har ju en gemonid. Där kan du gå in och checka in. Och här kommer in, när jag pratar om detta med behov av kunden och teknologi och anpassa koppla an till det som Paul pratade om och bryta för förutsättningar. Vem är det som säger att du inte kan ha en robot som checkar in? Varför inte? Så man kan utmana, testa, pröva på nya saker. Och just detta här, man tänker liksom, detta är ett hotell. Vad jag brukar när jag ska checka in på ett hotell, så kommer jag med alla mina barn, jag har 5 stycken. Och när de var små, de där 3 små, tänk när du står där i kö och ska checka in i ett hotell. Vad händer? Du blir så frustrerad. De springer runt omkring överallt. Och de säger, men aha, om vi sätter kunden i centrum, vad finns det frustration? Pain points. Alltså detta med problem. Hur kan vi göra det enkelt, som Paul pratade om, lösa dessa problem? Okej, kanske vi kan ha en robot istället. För barn, de älskar robotar. Så den här exemplet är ganska intressant på olika sätt. Du kan se lite grann i liksom vilket uppgifter kan eventuellt försvinna. Så då vill jag säga, okej, vad ska jag kunna fokusera? Vad ska jag alltså bli bättre på? Och vårt företag ska då leverera? Alltså utifrån liksom detta med robot och artificiell intelligens eller personer. Då kan man gå tillbaka till detta rutin mot non-routine tasks och kognitiv mot manual, alltså hjärn mot det där med händerna. Så här är den. Hur ska det se ut? Kanske de kommer till Sverige inom kort och utmanar själva hotellbranschen. Som sagt, vi har ingen aning. Så detta är mycket det som jag forskar om. Där jag verkligen försöker förstå allt detta här vill förvinna det som händer där ute. Med nya teknologier, det är hur mycket som helst. Varje dag tycker jag att jag måste uppdatera ting här. Hur många vill ha en avatar? Ja, det är nog få här. Hur många har barn som spelar i dessa här världarna? Alla Overwatch och Overkill och liksom Heroes of North och World of Warcraft och Club Penguin. Alla våra barn, de har ju avatar. Dessa här figurerna som spelar in i dessa här virtuella världar. För dem är det helt normalt. Tänk när dessa här kommer ut i arbetslivet om 10 år. Vad händer då med deras sätt att tänka runt hur man ska jobba samman och så vidare? För dem är det helt naturligt. Jag ska bara ge en liten exempel. Min son som är, nu är han 23, men när han var 16 så spelade jättemycket denna World of Warcraft. Och då han fick spela på mitt kontor hemma. Och varje gång jag kom in så säger jag, ja, håller på. Han visste mig vad han höll på med. Så jag kom in en dag och så, men där sitter han och spelar och säger, du har ju läxor som ska göras, som ska lämnas in, matteläxor imorgon klockan 8. Ja, men håller på, mamma. Så tittar jag och säger, nej, du spelar spel. Nej, mamma, jag gör min matteläxa. Nej, kom igen, nu måste du sluta. Och så säger jag, men visst, titta ner i chatten. Så går jag ner i chatten. Och där säger jag, det löser hans matteproblem i chatten i detta spelet. Samtidigt som han spelar. Det är också, eller hur? Alltså mitt sätt att tänka på som föräldrar och som jag har vuxit upp. Vad ska du? Du ska sitta där och du ska lösa problemet själv. Varför? Om lösningen finns där ute kan jag inte använda mig av mina nätverk för att finna lösningen. Och det är ganska intressant. Man kan gå från att vara en problemlösare till en lösningsfinnare. Och det är en enkel mindset, men det är svårt att göra. För vi tänker när vi får ett problem, okej, detta här måste jag lösa själv. Nej, tänk om. Hur kan jag använda mig av mitt nätverk för att koppla ihop olika folk, olika resurser för att finna lösningen? Och det som går vidare med det. Men det var en, liksom, för min del också en väldigt, liksom, hur ska det vara i framtiden med hur vi organiserar företagande och värdeskapande? Kanske det finns i dessa här världar där vi jobbar över alla olika gränser. Och så jag frågade honom, jaha, men vem är ju den här gäng som du löser dina matteproblem med? Nej, det är mina kompisar från skolan. Jaha, men det där som det skrivs där, det ser inte ut som en av dina kompisar. Det är ganska avancerade språk och liksom lösning. Ja, vem är det där? Nej, du vet, det är ju en pensionerad mattelärare, säger han. Nej, det var ganska smart.
Han har byggt upp ett team i detta spel där han kan liksom få in lösningar och jobba tillsammans med folk från många olika. Så det är också det där hur man använder sig av sitt nätverk. Så det var bara ett litet exempel. Vi har ingen aning, den här nya generationen, när de kommer ut, hur de kommer att tänka runt detta här med att liksom lösa problem och liksom jobba i nätverk och i vilken miljö. Så detta är ju mycket teknologi och det handlar om detta med people. Min samma son, han har hoppat av universitetsutbildning. Han säger, varför ska jag ha en diplom? Jag vill jobba för mig själv eller jag ska jobba i nätverk. Jag behöver ingen diplom. Här sitter jag som professor på Handelshögskolan. Åh nej, och säger, nej, varför? Varför vi har haft universitetsutbildning och diplom? Det var faktiskt för lite grann den gamla världen, en linjär värld. Där man är satt på en bänk i 5 år och blev mattet. Okej, läraren säger detta här ska jag lära mig. Kom ut för diplom och där har jag det för resten av mitt liv. Men nu ser man, aha, det är ju hela tiden vi måste lära. Lifelong learning. Och varför ska man sitta där på en bänk i 5 år? Nej, det är han ju nu och han liksom lär sig själv med MOOCs, dessa kurser online. Hur många har tagit en MOOC? Massively open online course. Det finns allt möjligt där ute från bästa professorerna i världen. YouTube-video kan lära dig vad som helst. Självlärande. Så det är också någonting man ser. Det är frågan om, var fick du dina critical thinking-kunskaper ifrån? Han säger nej, från att spela World of Warcraft och från basket. Jag fick också ledarskapsskills och critical thinking. Ganska intressant att se hur också vi liksom våra grundförutsättningar runt alltså jobb och skola, universitet och lärande också ifrågasättes. Så mycket av det här med digitalisering, det för min del handlar om att man ifrågasätter varför har vi gjort ting på det sättet vi alltid har gjort det. Och då kan man säga, då kommer in i den här som var tema för den här föreläsningen. Om man tittar under ytan ser vi nu form för mönster vad som pågår här. Och ekonomiska historiker, de säger att ja, det finns ju en mönster. Och det handlar om detta här, att det blir en stor innovation. 30-40 år senare blir det en djup finanskris. Och efter det kommer en industriell revolution. Och då, därför är det som det var den här citat, liksom, hur länge har vi egentligen haft företag? Vi har inte haft företag så länge. Hur var vi organiserade? Hur jobbade vi? Hur bodde vi? Hur försörjde vi oss själva innan den första industriella revolutionen? Hur gjorde vi det? Men besvara. Innan liksom 1600-talet, 1700, hur var det vi bodde? Ni var alldeles stilla. Jobbade vi hos företag? Var vi anställda? Jobbade vi i stora städer? Vi bodde ut på landet eller småsamhället eller vi försörjde oss själva. Vi hade inte chefer, vi hade inte liksom anställning. Var det någon skillnad mellan privata liv och jobbliv? Nej, vi gick aldrig hemifrån till jobb. Allting var ju genomsyrat eller liksom integrerat. Men nu idag så sitter vi här efter den andra industriella revolutionen med alla våra stora multinationella företag som kom efter den andra industriella revolutionen. Men så här ska det vara. Vi ska ha jobb, vi ska ha företag, vi ska ha stora företag, vi ska liksom ha en sig, men behövs det? En av de grundläggande frågor vi har i strategi är varför existerar företag? Behövs det? Pengar. Det är också, tänk liksom varifrån kom bitcoin och dessa andra kryptovalutor. Folk ifrågasätter ting, vår grund för förutsättningar. Så detta här man ser, är vi på väg i den tredje industriella revolutionen? För man har, hur gamla internet? Ja, det kom 69, så det är microelectronics i 70-tal. En del som menar jag att vi är faktiskt på väg i den tredje, eller vi är ju redan där, kanske till och med in i den fjärde industriella revolutionen. Och vad händer i detta här? Man handlar om hela sättet att vi organiserar oss för värdeskapande och försörjande, det som ifrågasätts och tumlas om. Och då kan man säga under den tredje där man ser att det är väldigt mycket detta här med teknologi men också en del av det delningsekonomi som har börjat dyka upp. Man börjar tänka på delningsekonomi. Att man, här kommer också detta nätverksbaserat. Mycket den tredje och fjärde handlar om nätverk. Att man delar, det handlar inte om ägarskap längre av resurserna. Det handlar om tillgång till. Och det är också någonting, vi är vana, vi måste äga någonting, vi måste ha det, för det handlar om kontroll. Men nu med internet och smartmobil och så vidare, det blir mycket enklare att bara få tillgång till. Jag behöver inte äga ting, jag kan bara ha tillgång till.
Så det är också en annan grund för förutsättningen som ändras. Så om vi är vägen till den tredje som forskar i sådana, vad ser vi som ändras? Och då kan man säga att man tittar på de största företag i världen. Titta bara tillbaka till år 2001 och de svarta liksom bollarna där. Vad är det för typ av företag? Energiföretag, bank, stora industriella företag. Och så plötsligt dyker upp dessa nya på väldigt kort tid. Och här ser vi 2016, det är så här med teknologiföretag. Och det är ganska intressant, för vad är det egentligen de har som är, alltså man ska säga, deras assets som är värt så mycket pengar? Vad är det de äger? Vad är deras resurser? Och man är vanlig som att säga att en ting är ju detta här med human capital. Det är en del av det som gör att företag är värt så mycket. Men titta på det så här företag. Vad är det ni ser som skiljer? Det är olika branscher. Och ett nytt företag jämfört med ett gammalt etablerat företag mer eller mindre. Det ser ganska stor skillnad i total antal anställda. Och här kommer det tillbaka till detta att jag behöver inte ha kanske så många. För det första så har du artificiell intelligens. Du har det med digitalisering som underlättar du många tjänster du kan göra utan att ha personer för att göra det. Men det också handlar mycket om att ha tillgång till resurserna. Jag behöver inte äga allting. Jag kan så länge ha andra aktörer i mitt nätverk som kan utföra olika uppgifter. Och det är en bra exempel detta just Alibaba. Hur många har beställt någonting från Alibaba? Ganska många. Det har aldrig sett så många ta pennor, så ni är väldigt framåt här. Det är jättebra. Det är ganska intressant. Om du tittar på dem och vad de har, alltså vad är det de äger? Och här handlar det om en plattform och tillgång till resurserna. Om du tittar på vad de går efter kunden. De tänker, vad är liksom detta här med kundens behov, frustration, problem? Hur ska vi lösa det? Och de skapar en plattform där de säger, okej, det som är viktigt för oss, det är att underlätta det och förbättra det med tillit. För en ting vi ser här, det handlar om tillit mellan främlingar, strangers. Alla dessa plattformar, de jobbar med detta med tillit, men tillit mellan strangers. Det är ingenting annat än en plattform som kopplar ihop de som har en resurs med de som vill ha resurserna. De är en form för matchmaker. Och för att underlätta det så handlar det om detta med tillit. Tillit till att jag ska få det jag vill ha från den som jag beställer det ifrån. Att betalningen ska gå smidigt. Att det blir bra det jag ska ha. Det ska komma och så vidare och så vidare. Så de jobbar väldigt mycket med tillit. Så detta här egentligen, det man börjar säga att det är den ena. Det är ju detta här att det handlar om detta tillgång till resurserna. Att tänka nätverk. No one knows everything or owns everything. Everyone owns something. All resources reside in networks. Så hur kan vi använda oss av dessa här nätverk? Och detta här då leder till att själva strategi, hur vi har tänkt på strategi och företagande, alltså våra basic principles också ifrågasätts nu. Som strategilärare bör plötsligt stå i det, men det kan inte prata med liksom detta med värdekedjan och företaget äger allting och har allting innanför våra väggar och sådär. Och det där konkurrensfördel, för vi ska producera jättemycket för vi har väldigt höga fasta kostnader för att få ned enhetskostnader och så vidare. Det är som vi brukar tänka på. I den första andra industriella revolutionsföretag. Men det nya, det handlar om någonting annat. Nu handlar det om inte detta med supply side economies of scale. Kan aldrig säga det på svenska. Economies of scale. Men det handlar om detta med demand side economies of scale. Och det är därför det är så många så dessa företag som verkligen försöker få in så många kunder som möjligt till deras plattform. För det är ju flera kunder man har på ett nätverk och alltså användare, de som kommer och söker, om de svarar, ju fler transaktioner du har, du bygger upp ett nätverk. Och för varje transaktion, ju fler man har, ju högre värde man skapar. För du klarar att göra denna matchmaking. Bara för att ge en exempel, tänk om ni ska till San Francisco. Och ni vill liksom hyra en lägenhet i där via Airbnb. Och då det finns bara en lägenhet där. Hur stor chans är det att precis det du vill ha för liksom du har för krav möts väldigt lite. Men tänk om det är 100 lägenheter där. Eller 1000. Då är den här sannolikhet att det som jag vill ha möts är mycket högre. Och också den som äger lägenheten. Och också, aha, den här kunden, det är precis den kunden jag vill ha.
Så det plattformen gör, det försöker få upp totala antal användare för att få upp transaktionerna, för det skapar en demand side. Det blir svårare och svårare för andra att komma in i marknaden. Och det är också man vänder om hur man tänker runt företagande. Jag har någon bra litteratur om detta, alltså Harvard Business artiklar om någon vill läsa mer, för jag tror det också handlar om ett nytt sätt att tänka runt företagande än det vi har gjort. Och det är därför man ska utmana också vår egen tänkande. Så det som man ser i den här träindustrialisationen är mycket detta här med leveraging network effects. Att ju fler man har i ett nätverk, ju högre värde man kan skapa i för varje transaktion. Men också man det blir svårare och svårare för andra att komma in. Tänk, vem vill gå in i liksom ett marknad där Airbnb är? Det är jättesvårt att komma in. Men det är mycket lättare för dessa här att börja skapa nya produkter och tjänster. Så allt detta här leder till också det vi ser ju väldigt mycket en changing nature of trust. Som vi ser också via dessa olika industriella revolution. I den första, vi hade liksom bara en relation med bagare eller den som hade den lilla affär där vi kunde gå och köpa ting. Vi hade en väldigt hög tillit till den. I den andra industriella revolutionen med stora multinationella företag, då är det tillit till en varumärke. Men nu är den tredje, nu handlar det om detta, alltså tillit till plattformen som underlättar tillit mellan främlingar, folk som inte träffas. Alltså hela tiden, kanske bara en gång jag hyr den lägenheten. Eller en gång jag får den produkten från en annan leverantör till Alibaba. Så det handlar om detta enabling trust. Så det är nu det viktigaste man tänker på, trust, tillit. Hur ska jag bygga tillit i mitt nätverk? Vad är det som gör att folk, eller som i vår kunder eller de som levererar till oss, alltså vad är det som gör att de blir osäkra? Hur kan jag lösa det? Så man pratar om problem och lösning, det också handlar om tillit. Hur kan jag liksom söka till att jag har väldigt hög grad av tillit i mitt nätverk för mina produkter, mina tjänster och mitt företag? Så då om vi tänker liksom framåt, vad händer när vi, alltså om vi tänker in i framtiden? Och vi brukar säga att man har sett mycket detta med digitalisering och nya teknologier. Vi har bara gjort det vi redan gjort lättare och lättare. Alltså bättre. Vi tar en produkt till marknaden lite snabbare. Vi liksom gör någonting för lite billigare. Det som är intressant, detta är ju att ifrågasätta detta med förutsättningar. Vad har vi alltid tagit för givet? Behövs det vara så? Och en som är ett väldigt stort område, detta är just med banking. Vi skriver en bok om fintech. Och så är detta här med nya aktörer som kommer upp, och det visades förut med detta med Y-Wallet och PayPal och Klarna. Så det kommer upp jättemånga nya. Vi har en bok som kommer ut nu, jag tror det är början på januari, där vi tittar på svenska fintech-företag och nya sätt som vad som händer. Behövs bankerna? Vem som sagt vi måste ha en bank? Vi kan ju betala varandra, vi kan skapa vår egen valuta. Det är många som försöker göra nu med lite så här ICO och så vidare. Men det också behövs ens pengarna. Kanske vi kan gå tillbaka till ett bittert samhälle. Och det har jag sett redan. En del grupper, eller hur, på Facebook. Och andra, de bittar. Jag bor delvis på en ö. Och det säger jag istället för liksom att sälja och köpa ting. Jag säger, ah, är det någon som vill ha detta här? Jag tar emot en flaska vin istället. Detta här är stora konsekvenser för staten också. Jag har ingen aning, det är någonting som vi jobbar med. Alltså, hur ska välfärdsstaten se ut om 10, 15, 20 år? Vi har inte svensk välfärdsstat för ens 100 år sedan. Det är också någonting som man ser mycket detta ifrågasätts. Men jag visar upp detta här, för det här är bara en väldigt bra plattform. Detta är också en plattform. Koppla upp de som har pengar med de som behöver pengar. Där små företag kan gå in och låna pengar. En bridge loan. Uppmuntra, ni kan gå in och kolla, testa, låna ut pengar. Mycket bättre ränta här än det man får från banken för tiden. Och här också handlar om någonting med transparens. Det finns andra sätt att skapa tillit och skapa alltså detta här med kontroll eller vad man ska säga runt detta. För det handlar mycket om transparens. Så här vill jag visa upp som ett exempel detta med gräsrotsfinansiering, någonting som utmanar bankerna. Jag ska bara visa ett par bilder till, ska avsluta. Kommer ni ihåg att jag berättade det om detta med i början, behövs en bil ha fyra hjul? Här var en som Paul Elias sa, varför då? Kanske jag kan göra en bil med tre. Här kan du gå in och han säger, ja, jag har ingen resurser, jag har inga egen pengar och riskkapitalisterna. De säger, men varför kan inte jag liksom lägga ut på en gräsrotsfinansieringsplattform? Vem vill köpa aktier i mitt företag? Och det kan man göra här via Funded by Me och andra sajter runt omkring. Och det finns detta Startup Engine och han lanserade det. Han skulle bara ha 25 miljoner dollar, han fick in 39 miljoner dollar.
från folk runt omkring i USA som vill köpa sig in i företaget. Och vi är där för en marknadsföring och en hel marknad och kunskap och resurser. Man bygger nätverk på ett annat sätt också. Man bara går till bank eller man går till liksom riskkapitalist eller business angel eller sina kompisar. Du får inte på samma sätt nätverk. Men detta kräver också mycket energi. En annan grundbasprincip vi har i nätverk är ju att relationships take time. Och ju fler förhåll man har, ju fler nätverk, ju mer tid det tar också. Så man ska vara beredd för det. Men det är ju också detta här liksom en del. För nu via detta här har de faktiskt sålt ganska många redan. Vi har ingen aning hur framtiden ska se ut. Här brukar vi tänka på företagande. Bilar och så vidare. Ska vi se en sist exempel. För en ting vi tar för givet också är att det här liksom, ting ska produceras långt bort i sådana lågkostnadsländer och så fraktas hit och så vidare. Till exempel bilar. Men här kommer någonting som heter local motors. Om jag skulle börja om från början. Hur skulle jag lösa? Alltså skapa en bil eller en, någonting som ska frakta folk från A till B. Kanske vi kan skapa en Wikipedia-sida för folk som brinner. Skapa en nätverk, en community för folk som är bilälskare eller motorälskare eller som de kan komma in med sin idéer. De kan bidra och hjälpa och utveckla nya bilar och så vidare. Så det, du kan antingen gå ut och lägga ut din egen idé. Och så du kan liksom bygga upp det och så få en community om det är tillräckligt med folk som liker det och för dessa här plattform. Okej, då börjar vi producera det. Eller så det som de gjorde så att okej, vem kan hjälpa oss att bygga en 3D-skriven bil? Så nu den här finns. Den ska man ju komma ut på gatan i USA ganska snart. Detta är någonting som utvecklas av community på den här plattform. Hur lång tid tar, tror ni att det tar att skriva ut en 3D-bil, en 3D-skriven bil? Så det ligger runt 30 timmar nu. Och då kan man fråga sig, var ska den skrivas ut? Ska den skrivas ut långt bort? Nej, varför då? Varför kan inte vi bara ha det liksom rätt runt hörnet? Där vi återanvänder alla resursmaterial som finns där ute. Vi kan återanvända det och så lägger det in och skriver ut en ny bil. Det man ser också, totalt antal delar totalt minskas när du 3D-skriver ting. Det går från 20 000 ned till liksom 80 produkter, 80 delar. Så du går snabbare, det är närmare, du kan också individualisera, customize för det närmiljö. Och det är det som de säger, nej men bilar, det är liksom lite gammaldags. Vi behöver nya, alltså självkörande bilar. Så här är någonting, det fanns ju, de har liksom redan testat detta. Nu ska det skrivas ut och görs, testas i Berlin. Och detta är ju sån autonomous, med sådana små minibussar som kör runt totalt artificiell intelligens drivet av IBM Watson. Och machine-to-machine payments, jag kan gå in och den läser av hur långt jag sitter på den och så blir pengarna taget automatiskt och så vidare. Jag kan beställa och så vidare. 3D-skriven. Och då säger de, behövs den? Liksom, vad ska vi skriva ut? Ska det göras i en vanlig fabrik? Nej, varför då? Vem är det som har sagt? En fabrik måste vara fast. Vi kan ha en fabrik i en lastbil. Vi sätter 3D-skriven i en bil, lastbil, och vi kör den runt omkring. Vi kan ha en fabrik på olika ställen. Och då kan vi också ha dessa här små mikrofabriker där vi kan bjuda in folk som tycker om att bygga och sådär. De kan bygga också sina egna bilar och hjälpa till att bygga den här Olli som det heter. Detta här företag jobbar också väldigt mycket tänker med bryta grundförutsättningar. Så också när ni liksom ska skriva detta brev ikväll eller liksom, när ni ska liksom diskutera den framtiden. Tänk på vad är det för grundförutsättningar som ni går utifrån idag och säger, vad händer om? Kan vi bryta det? Varför måste det vara så där? För det är där innovation kommer in och det är där de nya idéer kommer ifrån. Och det kan jag säga att detta här allt ledde till någonting som jag säger som mitt sista bild handlar om. Detta med increasing forces for local community and circular economies. Där vi på ett sätt kanske går tillbaka lite grann till där vi var för innan den första industriella revolutionen. Med hur vi levde, bodde, jobbade. Alltså detta med skapa värde. Vi jobbar mindre samhälle. För vi har tillgång till allt det vi behöver via internet och så vidare. Det var några få bilder. Jag tror jag ska avsluta där. För jag har brukt lite mer än min tid. Eller jag har två minuter kvar tror jag. Så det var min tanke med liksom, att visa upp lite grann. Utmana er lite grann. Detta med grundförutsättningar. Så jag kan ha tre råd. Det ena är ju att tänk alltid detta med boundary spanning. Bygga bro av olika nätverk. Eller hur? Och också tänka det med what if. Vad händer om?
hur, liksom, hur, och vilket resurser är det då jag behöver? Och hur kan jag använda mig av mitt nätverk för att underlätta om vi går på olika scenarier? Ja, det var det jag skulle avsluta. Superbra, en applåd. Tack så mycket. Tack så mycket. Och vi har plockat ihop en liten made in Östergötland här. Det är lite jättebra. Små coasters. Yes. Det vill man ha. Sen är det sådana här spännande snacks som är insektssnacks. Oh, yeah. från Martin tror jag, eller? Yes. Aha. Kul. Och så Ideal of Sweden med lite vinskal. Så att det finns mycket good treats. Tack så jättemycket. Tack. Jättekul. Och Rob, ja absolut. Yeah. Är det någon som har någon fråga sådär spontant som ni känner att det här skulle jag vilja fråga så har vi tid för det. Någon minut. Ni bara sitter här. Jag kan säga att nu finns ju en del av ett nätverk. Så nu är det liksom, nu är det mycket lättare. Också man kan säga build bridges before you need them. Det är mycket lättare liksom nu när ni, okay, nu har jag liksom sett det och sådär och ta kontakt med mig. Tänk också på det själva. Liksom, build bridges. I vilken liksom sammanhang, vilket liksom olika nätverk och hur kan jag liksom bygga en bro innan jag behöver det? Mm. Jag kände att jag hade velat lära känna dig innan jag skrev den här uppsatsen om nätverk. Vi tar den. Där är ju en fråga. Vill du komma fram eller talar du riktigt högt? Ja. Vi kan också rapportera. Det var en som jag tror var kanske nere i Göteborg där de pratade om att de ska göra det. Men det tycker jag det skulle vara kul om du vill jobba med det. Så. Nej, för det, alltså, varför inte? Alltså, det, är sån, det finns ju sådana möjligheter. Och vi börjar, det finns ju, det börjar bubbla upp 3D-skrivna alltså företag. Det finns en i Östersund som jobbar med hoftimplants, alltså vad heter, hip implants i titanium. Så redan idag kan du skriva ut i massor olika saker. Men det är ju, jag skulle gärna, om du vill gärna forska om det också. Så. Ja. Mm. Någonting som du inte varit inne så mycket på var skolan och hur hela... Jag kan fatta hur länge. Precis, ta en timme till. Ja. För där tänker jag också, det är där våra medarbetare kommer och det är där man lägger grunden och hur man jobbar och använder nätverk i undervisningen. Bara kortare, så kan du få ge oss en teaser så kanske vi kan ladda ner någon presentation. Nej, alltså det jag tycker, det som jag kan bara utifrån min egen, hur jag som lärare försöker alltid undervisa. Jag försöker bygga ett nätverk för mina studenter. Så till exempel, vi har alla UDs uppgift ska vara relaterade till real life. Så de jobbar med live projects. Och det är, de brinner för att göra sådana ting tillsammans med företag. Ni kan, det är fantastiska resurser. Så där så gå in och prata med, finn en skola och finn en lärare. Säg hej, vem vill liksom, jag har en utmaning för era studenter. Kan, vill inte ni hjälpa? För det är det studenterna vill gärna. Det är också det intressant att bygga upp sin portfölj. De behöver mycket mer än bara den kursen och det betyg. De vill också kunna visa upp, detta här har jag gjort. Detta här är de resultat jag har åstadkommit. Så det är en otroligt bra resurs. Mm. Vi låter dig avsluta där och det finns mycket mer att läsa. Dina webbsidor, var, om man vill läsa mer om dig. Ja, robinteglund.com, det är bara att googla mig. Det finns ju, eller slideshare. Men jag också kommer lämna alla dessa bilder så ni kan få allt om det. Och när du inte står här, då undervisar du i något annat också, har jag förstått. Ja, i Second Life tänker du. Ja, precis. Jag, jag har precis undervisat mycket i virtuella värld och köpt kurser och allting. Och, häftigt. Mycket spännande. Stort tack och varma applåd. Tack så mycket. Tack. Lycka till allihop. Tack.